Det bästa med Rönnebergen är dess natur, Göteborgs renaste luft. Ett otroligt område att arbeta i med Vättlefjäll och alla sjöar och som ligger precis här intill. Naturen, omgivningen, sjöarna, underbart, absolut det bästa. Och nära till kommunikation med buss och spårvagn. Man kan gå bara vart man vill. Man kan gå sorteront, man kan vandra även till Kungälv och det är helt underbart. Det är utsiktsplats heter den bara. Och så den är på den sida och så ser man hela Göteborg. Det är många som kommer dit. Det är vackert. Speciellt när det är en sån dag. Då ser man hela Göteborg. Det här är Fjällträffen som är från början hyresgästföreningens lokal. Men där vi också har nu vårt trygghetsboende för äldre personer som kan komma hit och umgås och träffa andra i samma ålder. Jag skulle säga att de trivs och att det finns en väldigt stark känsla för sitt område. Och att det är många som har bott här länge. Ja, allting är väldigt bra. Det är därför jag har bott här i 25 år. Och jag lär inte flytta härifrån i alla fall. Så jag kan aldrig få bättre än vad jag har det. Aldrig.